Tjena och välkomna till en ny video på kanalen. Och nu är det del 2 av Vem är bäst? Förra gången stod det mellan Ronaldinho och Kaká. Och i den här gången ska det stå mellan Diego, Armando Maradona och Edson Pelé. På min Instagram kunde man rösta medan Pelé fick 11 och Maradona fick 4. Jag ville bara säga att det kommer bara vara en mål och en skill. Inte som Ronaldinho mot Kaká. Okej, nu ska ni få lite fakta om Diego Armando Maradona. Han vann VM en gång med Argentina. Han spelade toppen. Han har spelat i Napoli, i Barcelona. Messi, ni vet Lionel Messi, han kallas för den next Maradona. Men det sägs att han har tagit droger också. Okej, nu kommer lite fakta om Pelé. Han har vunnit VM 3 gånger. Han var 17 år som han har VM på Sverige. Finalen, han snurrade upp svenska spelarna på Råsunda. Så bra 17-åringen var. Neymar kallas en ex-Pelé, men jag tror inte att Neymar blir hälften så bra som Pelé. Pelé har bara spelat i Santos. Han dribblade hela tiden och nästa kategori eller... Nu ska ni få se en skills och ett mål från både Maradona och Pelé. Här är Pelés mål mot Sverige när han var 17 år på Råsunda. Se när han snurrar upp Sverige. Gå in på YouTube och sök Pelé vs Sverige. Han bara lämnar målen, alltså låter den vara. Sen målvakten missförstår. Det dåliga är att han missar efteråt. Vinnare av den eviga frågan nummer 2 är Pelé.